Anna takter! Anna takter! Weg, Kimmer! Brumma! Brumma och insteg! Framar! Hoofd till poäng! Blicka till poäng! Ja, flott! Rätt med. Ja. Brumma till poäng, Hofi till poäng, Sigge Kodas efter. Hallå! Kom av fram! Ires! Gå till frammark, gå till frammark! Låt! Åh, sticka ut där! Lona! Inte sticka ut!